Är jag blind eller? Så du fram här kvar där. Men jag letar efter shortcutten som ni ser att ni har sett ju. Ja, det är fake news. Hej hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på kanalen. Hallå. Hej och välkomna. Hej, hej golffolk och välkomna till regnbågens land. Golfit med vänner. Golf med vänner. Har du sett det kommer du igen. Golf alltså, med vänner. Så jävla låga kanter här. Säg någonting om banan att den är buggad eller någonting för att det är ingen som bryr sig längre. Vad händer? Vad gör du? Jag var tvungen att slå därifrån. Vadå låga kanter? Det är ju hopp på banan ser du väl? Där är ett hopp. Jag har ingen hopp. Abandon all hopp. Det är ju ett litet väck. Det var en sneaker den. Det var faktiskt sneaker jag den. Jag tror att den var felbyggd bara. Nej, jag tror att det får snitt. Ja, det tror jag med. Det var det är ännu en trollbana. Gött med trollbanor. Kul! Kul jul. Press space to jump, står det. Ursäkta. Hej! Press space to jump. Hej! Okej. Hej! Så hoppar du nu, Pitt. Var inte roligt med till. Jag har inte råd med till förlust. Åh! Vad är det här om? Det är ingen som tror på mig, men golfspelen, jag har sån jävla oflyt i de här spelen så det är helt vidrigt. Det är vidrkaka. Kula! Kul! Whippet, vad gör du för något? Ursäkta, klipp det! Nej, klipp inte det! Aj, stolpe ut du, Polski. Ja. Vad gör jag för något då? Jag vet inte jag. Vad är whippet? Nej! Nej! Det är som att se två jävla idioter. Nej! Nej! Åh, hej! Men hur är det där möjligt? Men hur är det där möjligt? Det kan ju inte vara antingen allt eller inget. Det kan ju inte vara, det kan ju inte vara allt eller inget. Nu kommer det. Oh. Ja! Kusvippigt! Det kan ju inte vara allt eller inget i åtta slag. Jag måste... Ja. Ställ dig kvar. Whippigt, vad hände där? Boop. Jag träffade någon. Ja, vänta, låt mig. Jag har tur i vanlig ordning så att jag träffade någon hos er. Jag åkte ut och ni åkte inte ut. Ni var åkte robust. Inte ut. Vad robust var jag. Någon sån riktig röd babianröv. Jag älskar babianröv. Nej. Det är en bakelse i Polen. Är det? Slår dig hårt i ansiktet. Klipp den här videon jävligt kort. Tack, Polski. Brav. Pio! Pio, pio. Jag fick lite ont i huvudet faktiskt. Det var ju... Det var ju bra. Jag straffdricker nu. Vad dricker du för något? Pepsi. Pepsi Max. Så det var inte så kul egentligen. Vad är det roligt? Oj. Hej, hej. Hej igen. Hej då, Whippet. Tror du inte det är på millimeter att jag hoppar över också? Det är på millimeter. Vider. Oj, vad löst. Förbannade aparsle. Va? Du var rätt på mitten, Whippet. Aldrig sett något sånt. Can you see this shortcut? I can. I cannot. Ja, kör. Fuck that. Ja. Hur ser ni den? Shortcuten? Det är just någon shortcut. Det är det. Oh, jävlar i helvetet. Oh, jävlar. Nu får vi ta... Hur ser ni den shortcuten? Hur fan ser ni den shortcuten? Såg ingen shortcut då? Fan! Din dumme jävel! Nice, kotte. Är jag blind eller? Så du får fram här kvar där.
Men jag letar efter shortcutten som ni ser att ni har sett ju. Ja, det är fake news. Jag har inte sett någon jävla shortcut. Ah. Ja. Oh man, du är med. Jag vet inte varför jag lyssnar på er. Du som hör så dåligt. Jag höll på att göra en rulla ut där igen. Mhm. Det var inte bra bara för mig. Inga barn, det är bra för mig. Är det tight? Vad är frågan då? Fan, din dumme jävel! Gick ju bra ändå, då? Ja, faktiskt. Bara vänta min whip. Gud! Åh, jävlar! Jag satte den. Snyggt. Och håll i en. Ja, håll i ett. Vad säger du det? Det är inte ofta man får bra kritik från Figgen. Beröm heter det. Du får den när du förtjänar det. Han snackar secrets och grejer. Jag ser det. Han är ett jävla... Jag ser den. Nej, fy fan, Polski! Varför ser... Man är 3,7 meter! 3,7 varför meter! Varför såg... Du... 3,7 meter, Albatross fick jag. Jag fattar inte. Hur lyckas jag studsa ut? Jag vet inte. Jag är så jävligt dramatisk. Jag måste kliva bort så mycket då. Kan ni inte hitta någon rolig ljudeffekt varje gång någon svär? Åh bara... jävlar, vad fan var det där om? Det är ett hål där på en baksida, Polski. Ja, ta den en gång. Nej. Nej. Sögen på det dock. Par. Helvetes. Röv! Jag träffar i kanten! Jag träffar i kanten! Alltså varför har jag sån fucking oflyt i det här spelet? Tumnagen, kan ni göra en gråtande bebis då? Jag tror inte du inser hur jävla otur jag har, Figgen. Det var faktiskt han hade ändå så leder och sluta whina. Men vadå? Vad har det ena? Jag vill inte med det andra att göra din jävla pissrotta. Han får hålla vara besviken ur sin bedrift, ska jag tycka. Det jävla crybaby. Nej. Vad fan? Dödsrycket där i slutet också. Kula! Oh my god, vad roligt. Oh, det är inte bra, det är inte bra. Åh, nu blir det... Fan! Enda som är värre med mig nu är Whippet. Fan också! Wow! Rätt i kappen! Rätt i kappa! Klipp det! Fuck you. Det blir, så där blir det när ni slår samtidigt, va? Ja. Ja, någonstans där blir det. Whippet är en liten mörkla. Vad är mörkla för något? En svamp. Som du måste koka innan du äter, för annars dör du. Oh. Ja. En gång när jag var yngre så fick jag för mig att jag skulle plocka svamp. Så jag köpte en bok och jag gick ut och åkte långt ut i skogen. Och så hittade jag massa svamp. Jag hade ingen aning om hur jag skulle äta utan att dö. Så jag vågade inte. De var så här gula, såg ut som trumpeter ungefär. Kul. Kul. Han heter nämligen jävla svinet. Skogsgrisen där. Jag hittade det hemliga hålet. Cheater. Mm, det var det faktiskt inte. Jag tror att man kan göra en cheater och slå in i väggen faktiskt. To be honest. Tror det. Åh, fy fan, Polski! Ja, det var hemskt. Jag hjälpte dig där, Whippet! Men fuckadack! Käften. Bara håll din käft. Håll din käft. Oj då. Whippet hit upp, eller Figgen har hit upp. Nej då. Nej, så nära! Kanten, kanten. Jag är så besviken på mig själv.
Fan, va? Vad var det där då? Du lirar med sex lagbyten, nu får du... Skärpa dig. Ja, men vad... Jag är uppryckt! Min jävla morot! Med rötterna. Ah, kolla där. Miggen har hittat hålet. Aldrig, polskin. Röv! Ah, ditt jävla betong... Fast du får börja om ditt jävla käft. Jag fick börja om från början, ja. Börja om på nytt. Det finns alltid någonting. Ditt jävla granalmongo. Det var en riktigt dag. Nej, men Finger, vad gör du nu? Jag lägger upp mig! Jävla fiskmås. Idiot. Det är så jävla äckligt. Skynda dig, Finger, du kanske hinner. Efter en... Shit! 7 slag. Bara på grund av jävla whitbit. Nej, inte bara. Det var lite på eget bevåg också. Ja, men det var väldigt lite. Du slog ju tillbaks. Du slog tillbaks. Du slog ju tillbaks ju. Visa på att det är en sån här rackare här. Det var det inte. Fan. It was not. Det var det inte. Och här är vi nu. Ja. Oh my god. Jag tror inte det är sant. Mäktiga vingar. 3,7 meter. Vad var det där om din dumme jävla bolljävel? Kolla nu då. Röv. Kolla nu. Röv. Kolla nu. Cheat. Men vad fan? Sluta säga att jag är en cheater. Såg du såg jag gjorde det där, Figgen? Ja, jag såg vad du gjorde där. Visst var det snyggt? Det var det faktiskt. Ja, tack. Är du nöjd nu? Nej, jag är... Nej, du är aldrig nöjd. Piss. Okej, pappa. Okej, pappa. Ha det bra. Det är dåligt med hemliga hål, tycker jag. Ja. Oj då. Fan! Tjuda! Banankompott, alltså. Rakelsebarn. Jag ska flyga över, vet du. Fucking... Ja, ah, nu förlorar jag allting här. Hoppet är kört, så att säga. Oj! Vad Oj, vad hände där? Hände där! Folk gillar rymden. Uppenbarligen. Oj, vad fan långsamt är det? Ja, jättelångsamt, för du gnider in mot den osynliga väggen. Ja, men kom igen nu bara. Ta mig härifrån. Varför slår du så hårt? Det är bara en fråga. Nej, det tror jag inte. Du kan ju hoppa. Slå lite, lite halvlagom, så hoppar du. Ja. Mm. Halvlagom, så jag inte löst. Du ska inte säga till mig hur hårt jag ska slå. För du vet mycket själv väl. Allt eller inget. Är det allt eller inget, eller? Mannen, kolla på det här slaget. Kolla på det här slaget. Fy fan, vad dåligt det där. Det var lite dåligt faktiskt. Polske dock, den lilla rökelsen satte sig nästan. Ni hörde. Jag funderar på att bara skita i det där och bara göra det legit istället. Det var inte roligt där. Mannen, vad var det där för slag, Whippet? Hoppa då, din dumme boll. Fucking hopp. Space jump, jump. Kurva. Nej! Det där var väl jävligt onödigt. Jag visste ju inte att din... Du skulle ligga... Den stora jävla orangea bollen som ligger där. Men kan du slå då? Fy fan vad trög du är. Du är ju som sirap. Fy fan värre än... Nej, det är inte. Det är en sak som säker är. Fy fan alltså. Det här var en bra bana. Kul. Par 4. Par. Fucking albatross. Oh! Rövtross. Såg du att jag hoppade ur hålet där, eller? En liten klassisk whippet. Jag vet inte vad jag gjorde. Jag gick ned på kanten. Snyggt där, Polsky. Där satte den. Det är bra jobbat där. Bra jobbat. 9 slag.
Skam den som ger sig. Käft, håll din käft, håll. Håll era fucking läppar ihop. Ska vi pussat? Jag undrar om man kan sätta den på samma hål igen. Not worth it. Thanks for playing. Not so much, thanks. Fuck thank ass. Thank you, but no thank you. Pevigan! Hej, Chris Fitbit! Oh my god, åh, vad dåligt det här är. Ha! Oh, ho! Fy fan, vad dåligt det här är. Du driver! Är det nu du tappar ledningen? Det har ju en del slag att gå på. Figgen, du är så jävla medioker. Du, i din värld så kan man inte leda och vara besviken. Sluta bråka, för fan, jag ringer social. Poliga. Jävla polska jävla. Det sjuka är att jag hade inte stoppat så jag får börja om. Börja. Du är så körd i huvudet. Jag fick inte hjälp. Gott om folk om. Tack så hemskt mycket för att ni kollade på den här fina videon. Hoppas ni tyckte om den. Glöm inte att lämna en fit tumme upp. Kommentera, prenumerera. Kolla i min webbshop. Jag har fina saker där. Kolla in grabbarna. De har länkar i beskrivningen. Vi ses imorgon i något helt annat. Jag har Twitter. Jag har Instagram. Jag har TikTok. Jag har allt annat. Jag använder inte TikTok så ofta. Tack så mycket. Vi ses imorgon. Hej då.